Hej, mitt namn är Marina Armén. Jag är en av tre skådespelare som kommer att spela i föreställningen Pirret som produceras av Pantomimteatern här på scenen Påfågeln. Föreställningen kommer att ha premiär den 5 februari. Ett pirrminne som jag har är från när jag gick i sexan och jag var helt olyckligt kär i en kille i klassen. Så han var liksom precis framför min bänk där jag satt. Och jag kunde inte sluta glo. Jag var som helt fastnaglad i honom. Och det blev som en... Hela kroppen frös fast i stolen. Och jag bara vråblängde på honom. Och så gick det upp som en så här ilande känsla av att jag inte kunde kontrollera mig själv. Samtidigt som det var helt underbart av att vara så nära honom.